Ja, men hur läget sammans med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny video. Så, idag hade jag tänkt att låta ut vinnaren på AVP Redlinen. Och jag vet, det har tagit mycket längre tid än vad jag sagt. Det har tagit över 2 veckor tror jag. Och jag har faktiskt mina anledningar. Jag har faktiskt varit riktigt, riktigt sjuk. Jag har inte varit så här sjuk på flera år. Jag har haft 40 graders feber i flera dagar och jag har bara legat i sängen och bara sovit hela dagarna. Så jag har inte kunnat göra någonting och det är typ nu senaste 2 dagarna jag börjar känna mig bättre. Men jag tror inte man kommer höra det i den här videon att jag är så dålig, men ja, för att jag är typ nästan frisk typ. Men jag känner att det är dags att låta ut vinnaren på AAP Redline. Jag har fått väldigt många frågor i min senaste video jag la upp. Jag la upp en kompvideo som jag hade spelat in innan jag var sjuk. Och jag la upp den typ häromdagen. Och där fick jag ganska många kommentarer om när kommer jag, ja, den här videon. När jag ska låta ut. Och ja, nu kommer den faktiskt. Så ja, en av 1019 kommentarer ska låta ut. Så, det ska bli riktigt kul. Jag läste några kommentarer så det är liksom det är riktigt kul att läsa de här långa kommentarerna. Riktigt fina grejer ni skriver. Så tack så mycket för det. Och ja, det är bara en som kan vinna. Det är en av 1019, vilket är, det är väldigt liten chans att du vinner. Så bli inte ledsen, för jag kommer göra flera såna här giveaways. Så ja, det vi ska göra då är att jag kopierar den här själva URL-länken då. Och sen ska jag gå in på en sida som heter så här. Bam. Jag kommer även länka den i beskrivningen. Så kan ni gå in själv och kolla. Så ser ni så att det är legit. Och ja, det var typ på italienska. Jag ska på engelska. Så ja, det jag kommer göra är att jag kommer kopiera in den här länken. Jag kommer loada alla comments. Sen kommer den, ja, loada alla comments. Och sen kommer jag bara typ, jag tror jag trycker typ, jag trycker en gång bara. Och den det blir, den liksom får vinna av prövdagen. Minimum over. Och okej, okay, så ja, ni kan jättegärna gilla videon om ni vill ha mer giveaways på min kanal, för då ser jag det. Men annars ska vi väl bara dra en vinnare tycker jag. Så det gör vi då. God jul, Allan Allskog. Ja, grattis, du har vunnit. Jag ska bara se så du prenumererar på mig. Och jag... Jag vet inte ens om du har gillat videon. Nu ska vi kolla här. Så eftersom han inte prenumererar på min YouTube-kanal så får jag dra en ny vinnare. För det är så faktiskt egna lyder liksom. Men det var konstigt för han hade gillat massor av mina gamla YouTube-videos. Men ja, ja, strunt samma. Vi drar en ny vinnare helt enkelt. Så yes, då kör vi. Jag har prenumererat sedan du hade 1254 subs. God jul och gott nytt år. Okej, Viktor Hagström. Jag ska bara se att du prenumererar också. Det var ju länge sedan. Ja, där du prenumererar till och med på min andra kanal. Ska vi se, där! Bra, 9 månader sedan. Jag tror inte riktigt jag hade så lite prenumeranter för 9 månader sedan. Men skitsamma, det kanske var något annat konto, jag har ingen aning. Ja, grattis till dig, du har vunnit min AP Redline Minimover. Så jag ska skicka ett meddelande till dig. Om inte mitt internet ska lagga alldeles så mycket. Så det är bra. Så tjenare. Grattis till vinsten, ska vi skriva så. Vinsten. Du har vunnit en AVP Redline Minimalware. Du måste svara på det här meddelandet inom meddelandet. Vi skriver okej. Inom en vecka, annars kommer jag att dra en ny vinnare. Grattis. Ja, just det, han ska ju svara med sin trade-länk. Du måste svara på det här med din... vad blir det då? Steam trade-länk.
inom en vecka. Meddelandet, då är det som de skriver. Varför står det fel? Och nu kollar upp det, jag hade skrivit med ett D och det ska vara två. Sådär. Så ja, tjena. Grattis till Vincent, du har vunnit en AP Redline Minnowar. Du måste svara på det här meddelandet med din Steam Trade Link inom en vecka. Annars kommer jag att dra en ny vinnare. Grattis. Så ja, nu skickar det. Så ja, då var vinnaren dragen helt enkelt. Kom ihåg att om du vill ha flera giveaways, så glöm inte att gilla videon och se det. Ni kan kommentera också. Ja, det var allt för mig. Ni får en fortsatt trevlig dag och kväll. Så syns i nästa video. Ha det bra och hej då.